2226 eller 2204. Ett månadskort för buss kostar 750 kronor, men priset kommer att höjas med 12%. Hur stor blir höjningen i kronor? Så vi har hela, som motsvarar 100%. Så är det 750 kronor. Så 1% av den blir 7,5. Så 12% blir 75 plus 15, 90 kronor. Är det? Jag vet inte. Jag kan göra det här. 7,5 kronor multiplicerar med 12. Om det är 10%, då är det 75 kronor. Därför att 1% är 7,5. 2% då, det blir 15 kronor. Tillsammans är de 90 kronor. Ja, det var rätt. Tänkte rätt från början. Och B. Det här är A. Ja, A svarar jag. Ja. 90 kronor. B. Säger den. Vad kommer månadskortet att kosta efter höjningen? Så har vi 750 kronor. Och därmed 90 kronor. Så har vi 840 kronor. Ska läsa B med förändringsfaktor. Så B här då. Så har vi förändringsfaktor är lika med. 100% från början. Ska höjas med 12%. Så blir 112%. Eller 1,12 i decimalform. När du vet redan förändringsfaktor så ni kan räkna nya värde eller nya pris genom att multiplicera förändringsfaktor och det gamla värdet. Så har vi 1,12 multiplicerar med 750 kronor. Och jag hoppas att ni får 840 kronor. Men om ni vill veta hur mycket den har ökat så ni kan väl göra tvärtom. 840 subtraherar med 750 kronor. Så får ni förändringen i kronor då. Det är 90 kronor. Så det är upp till er hur ni läser den här.